Ja, som fredagens halv ett med Leksands IF-sändning exklusivt med Thomas Johansson. Det blir det här innehållet idag. Vi kan väl börja med hur är läget för dagen? Just nu känns det rätt bra. Helgen närmar sig. Ska sätta mig bilen ner till Ängelholm och kolla lite på våra juniorer som spelar i U19-landslaget. Ja, vi kan väl börja där, för det är ju landslagsuppehåll den här veckan. Vi räknade ut igår eller förrgår att det var 16 stycken spelare och ledare från Leksands IF som är olika, ute på olika uppdrag. Det är, som vi har varit inne på tidigare, ett bra kvitto ändå för föreningen. Ja, men det är det ju definitivt. Jag tycker det är lite kul. Vi kanske inte alltid är i framkant med landslagsspelare så där, när de kommer till Leksand och när de kommer in i junioråldern, men genom vårt program som vi jobbar med och den utvecklingen som man driver på juniorsidan, på herrsidan och även på damsidan tenderar att ändå generera en utveckling på spelarna som gör att de lite längre fram kanske får sina möjligheter i de här olika landslagen. Så att all cred till det jobbet som läggs ner varje dag, och det är lite så vi vill uppfattas också som förening. Den här. Man kan komma hit och utvecklas som hockeyspelare och därefter sen få andra möjligheter i sina hockeyresor. Jag tänker att vi backar bandet lite också till veckan före landslagsuppehållet, för vi har varit inne på det lite tidigare sändningar. Det var en kanonvecka här förra veckan för samtliga våra lag, båda representationslagen och även på juniorsidan. Det är alltid roligare att vinna hockeymatcher, det har vi konstaterat sedan tidigare, men vad är det för känsla efter en sån vecka? Det är väl klart att vinner vi hockeymatcher så mår vi bra. Det är lite, förlorar vi massa hockeymatcher så mår vi ju självklart sämre. Det svänger ju väldigt fort. Jag tror för kanske 3-4 veckor sedan så var det väl väldigt mycket kris och det var kval och det var sparken på den och den ska bort och sådär. Och så kommer man in i en period när allting börjar studsa lite rätt, laget börjar sätta sig, spelet börjar liksom att fungera på ett annat sätt som vi har jobbat för under en liten längre tid. Och så börjar också resultaten komma. Man ser också spelare successivt utvecklas. Jag menar, ta Kalle Östman, vilken sejour han har haft under de här matcherna och fler med honom. Så att det är häftigt och roligt när det på något sätt hoppar upp en nivå mot vad vi kanske är vana vid tidigare. Och sen självklart vinster. Vi håller på med det här för att vinna hockeymatcher. Så att jag är jätteglad på det sättet. Både på herrsidan men även damsidan också nu som börjar komma in liksom i sin sluttamp. Att de också har studsat upp och håller på och försöker att ta sig lite uppåt i tabellen. Och det ska bli spännande att följa båda de här lagen vad de kan göra framåt. Alexander Bröm som är sportsligt ansvarig för damverksamheten, han är ju dessutom på landslagsuppdrag nu med Österrike som han är headcoach för, så att vi har lite svårt att göra en sportslig djupdykning med han här under landslagsuppehållet. Men om vi går in på här laget så känns det som att det är ganska inspirerande läge inför den intensiva avslutningen nu. Hur ser du på vad som kommer skall? Ja, det kommer ju bara smälla till här så fort vi drar igång igen nu på tisdag mot Växjö. Sen rullar det på egentligen hela vägen och så får vi väl se lite hur matcherna går och vad vi tenderar att hamna i tabellen. Men självklart så har ju vi siktet på att jaga uppåt och ta någon topp 6-placering i slutänden. Så att det är väl våran ambition, men som sagt, det kommer bli intensiva dagar och härifrån och framåt så går allting i ett tills säsongen är över. Det har ju varit en intensiv vecka, ja, kommunikativt i alla fall, och det har rört på sig lite i herrlagets trupp. Hur har veckan varit för dig här, om vi tar med några dagars distans till det hela i alla fall, med Peter Cehlárik in, Carter Kemper ut? Det är väl det som har varit störst i fokus. Det händer ju saker ibland så där lite snabbt. Ibland får man väl höra så här, det händer aldrig något kring Leksand och det är alltid så tyst och så rätt vad det så exploderar. Men det är väl självklart att det har varit några intensiva dagar. Mycket telefon, mycket diskussioner med både Peter och Kemper och deras representanter. Och också en process med Peter som har pågått under en längre tid med hans vara eller icke-vara, framtid. Också i det sammanhanget också
en diskussion med Camper och lite också hur vi har resonerat in i framtiden med vad kommer att hända, kommer vi ha möjlighet att ge ett nytt avtal och lite sådana saker. Och där har väl vi ändå känt att nej, men den här lösningen som har kommit upp nu, vi hade väl inte de tankarna kring att Camper skulle vara en del av Leksands IF inåt i nästa säsong. Och då också då har den här möjligheten att kanske hans önskemål också om att då att få en möjlighet att se sig efter någonting annat, kunna tillgodose det på det sättet genom att man egentligen byter spelare med Zug i det här fallet, har väl varit en lyckträff för alla parter, alla inblandade i det här, att vi har fått till oss Peter som vi vill jobba med längre, Camper som vi inte såg kanske den framtiden med Leksand, får sin möjlighet att också fortsätta sin hockeyresa på den här sidan Atlanten. Så att, jag tycker att det är summa summarum av det som hände, så är vi nöjda utifrån där vi sitter, och jag tror också att Camper med den situationen han hamnade i också känner sig väldigt tillfreds. Om vi håller oss kvar bara lite kort där, för det går ju inte att komma ifrån att det skapar mycket känslor naturligtvis. En sån spelare som Carter Camper, som du själv var inne på i ditt uttalande där också, har ju varit en väldigt tongivande spelare här i den här någonstans etableringsprocessen som har varit de senaste säsongerna här. Berätta lite hur du ser på Carter Campers tid i Leksand. Ja, men han har ju betytt jättemycket för oss. Han kom ju in och så när vi satt ihop han, Marek och Selarek, det första året som de har, la ju grund till att vi kunde ha de resultaten och köpa oss mera tid att bygga en stomme, att etablera oss, att på något sätt känna oss tryggare i en SHL kostym, och där måste jag säga, där har ju Carter betytt extremt mycket. Sen är mitt jobb liksom handlar ju väldigt mycket om, jag tycker Henrik Evertsson uttryckte det väldigt bra i någon artikel i Aftonbladet, det är ju liksom, man ska veta när man ska slänga korten och vilka man ska behålla. Och jag vet ju inte om det här kommer falla väl ut i slutändan heller, men någonstans så måste man ju fatta någon form av beslut där man väger in alla möjligheter, ålder, vad är med karriären, ekonomi, längd och alla såna här bitar, och då blir ju liksom till slut så blir det antingen ska man behålla kortet eller också ska man slänga kortet. Och det är väl där vi har hamnat kanske i en sån diskussion kring Carter Campers vara eller icke vara. Och jag är lika känslomässigt påverkad. Jag tycker Carter är en fantastisk person, en fantastisk hockeyspelare, älskar Leksand. Men vi kan inte hålla kvar spelare bara för de kriterierna. Att vi har liksom ett sportsligt ansvar framåt också att försöka göra Leksand ännu bättre så att vi så småningom kan vara med och verkligen utmana om de här gulden. Lite kort bara, om vi kikar in i framtiden här, eller i alla fall de närmsta veckorna, de närmsta månaderna. Vi får hoppas att det är några månader kvar av den här säsongen. Men naturligtvis en förändring i omklädningsrummet och i spelargruppen och kanske två olika spelartyper. Även om Peter vet ju de flesta i omklädningsrummet hur han fungerar och sådär. Men nu ser du på att det blir lite omkastning och lite ny dynamik där. Ja, om vi tittar först kanske det sportsliga, så är det ju så att i år så har vi ju haft en, med tanke på att det blev lite som det blev med John, vi tappade en del av de här kanske mera, vad ska man säga, tunga spelarna för oss, som skulle vara lite de här som kommer in på mål, som tar skott och sånt där, och hamnade kanske lite mera på ett spelande lag. Många som kanske var lite lika, jag tänker mig på spelare som Elvenäs som kommer in, Camper som finns här, alltså lite samma spelartyper, Roma lite likadant, så att vi har väl saknat kanske lite den här punchen, lite den här edgen in i, och där ser vi att Peter kanske är en liten annorlunda spelartyp som fyller lite den funktionen. I omklädningsrummet så tror jag absolut inte att det är något problem. Som du sa, det är många som känner Peter. En hel del spelare är kvar sedan han var här sist. Peter är en otroligt härlig människa. En professionell person ute i fingerspetsarna. Han kommer först, han går sist. Han är extremt noggrann med sina förberedelser och tar hand om sig själv. Och det är också en del, tycker jag, att bygga en kultur i Leksand. Att få in den typen av spelare som driver det här så att många kan ta rygg. Så att, många känner Peter, så jag är faktiskt inte dugg orolig för att det skulle bli någon jätteförändring i det avseendet när det kommer till att rubba gruppens dynamik. Och sportsligt tycker jag vi också får in lite det som vi faktiskt behöver. Bra där att du nämnde John Quenneville, för det har hänt så mycket på slutet så att jag har nästan glömt bort det. Det känns som att det var långt bort i tid sedan, fast det inte är det. Hur ser du på där att ni valde att gå skilda vägar med John? Det var väl... När man tar in en spelare så där som vi har gjort och jobbar med spelaren och sen under liksom en lång resa, så är det självklart att man märker ju saker och ting och man har en dialog kring saker och ting och man pratar om hur man ska lösa saker och ting framåt. Och
när man håller på ett tag med de diskussionerna, man känner lite grann att det går lite stå, liksom, man kommer inte riktigt vidare i den processen som man gärna skulle önska. Då hamnade vi i ett läge där både John kände och även vi kände att det här är liksom ingen idé att hålla på och traggla det här längre. Nu har vi försökt det här under en längre period, men vi kommer liksom inte vidare. Och då bestämde vi att nej, men då hittar vi någon lösning på det så att John kan gå vidare i sin hockeykarriär och vi också kan liksom släppa det. För det är klart att det tar tid och energi och det påverkar ju kanske inte laget på det sättet, för vi har ju gått rätt bra under en period, men det är klart att det ändå är någonting som ligger och stör. Och nu så här in på den här delen av säsongen, då vill vi ha så lite störningsmoment som möjligt. Så att efterhand liksom kändes det som rätt naturligt att ja, men vi hamnar här och vi får försöka lösa och göra det bästa av den situationen, och det tycker jag vi gjorde. Känns rent spontant som att det händer ganska mycket i en ganska hög hierarki i laget också, om man säger så. Det rör på sig bland de tongivande spelarna på ett sätt som det kanske inte gör normalt sett under en säsong, och inte de andra klubbarna heller, om man kikar lite utifrån. Nej, men samtidigt är det hög press på de här killarna också. De ska leverera, och vi har våran kravbild som vi vill ha i läxan på hur man ska vara och vad man ska göra och vad vi tror på som vi jobbar utifrån. Och då gäller det att alla de här delarna, att John kan spela hockey, att han kan göra mål. Jag vet, när den här första diskussionen kom upp, då tror jag John hade gjort 10 poäng på 10 matcher när vi började liksom att diskutera med hur gör vi det här ännu mer och ännu bättre. Och därifrån, sen när man märker att men vi kommer inte vidare, vi kommer liksom att landa tillbaka i det vi har varit i tidigare, då behöver man fatta ett annat beslut. Men John, han kunde spela hockey, absolut. Det fanns inga betänkligheter kring det. Men vi såg att vi behövde jobba med andra saker, och där var vi inte överens. Så att jag är glad att han fick fortsätta sin resa borta i AHL. Avslutningsvis, innan vi avslutar det här programmet helt och hållet, hur ser du framtiden an här? Spännande avslutningen på säsongen. Jätteintressant. Jag tycker vi har byggt upp ett bra självförtroende under en tid. Vi vet att vi klarar oss, även om vi skulle stöta på lite patrull med några skador hit och dit, så har vi en grupp som kan vinna hockeymatcher. Vi har en grupp med gott självförtroende. Det är en jäkla harmoni i laget. Få in Peter som inte kommer störa någonting i det här, och så försöka krydda anrättningen med både Roma och Mark också under resans gång, där de ödmjukt ska ta sig in i det här och inte liksom komma in och tro att de ska förändra speciellt mycket, utan bara försöka smälta in i det som är. Då kan det här bli riktigt, riktigt roligt.